Kommer ni ihåg på 70-talet? Efterfest med jobbcirkus, mockabralla utan kalsonger. Det var helt liksom att till och med på toalettsitsarna, med locken, ni vet. Man vill inte ha det ljust och fräscht, man vill ha det mysigt, hemtrevligt, ombonat. Det var lite som att krypa upp i livmodern på Clary Wickholm ungefär.